Nu ska vi hem till en person som jobbar som skådespelare och vi känner igen henne från flera svenska serier, bland annat Morden i Sandhamn, Heder och Gåsmamman. Häng med in till Alexandra Rappaport. Vad fin lapp hon har. Kolla här. Har hon just flyttat in eller varför har hon en liten lapp? Och sen en så liten kanin. Nej men god dagens. Tycker du det är jobbigt? Nej, det är så konstigt. Jag har aldrig släppt in någon i mitt hem. Nej, du har alltså, inte det. Det känner jag. Alltså det är premium. Kamera. Ja, kameran Det är där. premium. Ja, det är premium. Okej. Shit. Hon är så privat så vi får passa Jag är så oss. privat. Ja, kom in. Kom in. Du, nu får du visa mig runt här lite. Ja, du har ju inte visat upp så mycket av ditt hem. Jag har aldrig visat upp mitt hem. Det här känns väldigt gränsöverskridande och lite jobbigt. Gränslöst är vad det känns. Här är vårt lilla kök. Ja, men mysigt. Ja. Sitter du här och tar morgonkaffet? Jag tar ingen morgonkaffe, men det skulle jag göra om jag tog morgonkaffe. Den väggen slår vi ut när vi blir färre här. Och då blir det ett större kök sen? Ja, det är planen. Men nu är det ett gästrum. Men här, ni har även ett matsal, eller vad man säger? Ja, så här är det liksom. Det blir lite trångt. Och, här hänger man mer och liksom. Ja, vardagshänger. Har du sett någon gång att i de här avsnitten att du brukar kolla in i kylen? Nej men gud! Åh gud, det här är så privat. Ja gud, du tycker ju allt är privat. Allt är En jätteprivat. kyl, Det är ja, men en galet. kyl, vet du, en kyl är jävligt privat ju. För det säger mycket. Speciellt när man inte har tänkt igenom det. Ja, och här de är blanka speciallådan när man är med så, grejer. okej, hon har en Här är egen. våran dricka. Ja. Jag brukar göra overnight oats till Elmer, men där är overnight oats. Ja. Och lite blandat. Lagar ni mycket mat här? Ja. Ja, det är en matfamilj. Ja. Lagar du mat? Alltså jag lagar Hello Fresh. Det är ungefär Alltså det jag färdiga gör. recept. tänkte jag Färdiga säga. recept eller Hello Depressed som min dotter säger, för hon tycker inte att det är kul mat. Jag tycker det. Hello depressed. Fy fan vad Men roligt. jag gillar det. Ja. Jag älskar Hello Fresh. Jocke lagar mat på riktigt från grunden. Liksom. Hur länge har ni bott här? 6 år snart. Ja. Är det här ert för evigt hem? Alltså, Det känns så. Ja, det Ja. blir ingen flytt efter. Alltså, Jag tänker, nu har du ju 2 så stora barn. Ja. Hur gammal är jag? Och en bonus som i och för sig inte bor hemma. Men Elmer är 18 och Blanka är 14. Tänk dig när de flyttar. Ja. Det kommer bli som ensamt för dig nu. Då har allt det där man såg fram emot, då är det bara över, känns det. kommer de Nej, ju det är över och inte. hälsa Då, på. det gör de. Vad dricker du? Du dricker ju inte kaffe, är det det du säger? Alltså väldigt sällan hemma. Ja, för det var det. Du tog inte Ja, morgonkaffe. för jag äter inte frukost och Nej. sånt. Jag tycker det är jobbigt. För jobbigt. När kliver du upp på morgonen? För du är ju så, ni har ju så annorlunda liv. Ni har ju inga vanliga arbetstider. Alltså, det är udda jobb. Ja, och därför har jag heller ingen rutin. Nej. Men okej, men jag är ledig som jag är nu. Då går jag upp faktiskt 9. Ja, då går jag upp 9. Oj, vilken sömntuta. Ja, det är jag. Jag Ja, sover alltid 9 varit. timmar, alltid varit. Behöver sova mycket. Och så går jag till gymmet som mitt pass börjar 10. Och då dricker jag kaffe där efteråt. Och myser runt lite. Ja, för det är ett sånt här lyxgym som jag undrar mig. Som man då kan mysa runt. Det verkar så trevligt att ni har det där. Alltså man sitter där och hänger runt och man dricker kaffe, pratar med folk. Och efter det då? Då är det ju helt olika som är ledig. Så att träffa någon eller läser manus eller alltså då jobbar jag på distans. Alltså, jag det har känns ju så bolag. Ja, så jävla märkligt det där med att ha sådana perioder. Som nu är det då en period där du är ledig då. Alltså man mer tills du ska göra nästa inspelning. Håller man på att tappa sig själv under den tiden eller? Ja. Ja, men det kan man känns göra. så. Det är Ja. jättesvårt att vara sin egen motor. Liksom. Ja, för att så här, hur ser min dag ut? Men det märkliga är att dagarna fylls ju liksom. Ja. Och så har man barn och så har man åtaganden och sen har jag då det här bolaget. Men då läser jag ju på distans. Så kanske jag sitter hemma eller så går jag och sätter mig på ett fik. Och det bolaget är ett produktionsbolag? Det är de vi har gjort. Vi gör inte Sandhamn. Nej. Men vi har gjort Gåsmamman och Heder och Veronica och ja. Så. Du och din man som har det tillsammans? Nej. Nej. Han är... Nej. Det är Du jag. har det? Jag ihop med en kille som heter Kalle Jansson som har varit kanaldirektör för Femman. Just det. Så vi startade för Och din 8 man år jobbar sedan. mer för? Men han är alltså. frilansregissör. Ja, precis. Han har ju gjort grejer både... Ja, nu jobbar han ju för Netflix, liksom SF.
Så att han jobbar lite här och där. Coolt. Men ni har ju båda splittrade jobb tänkte jag säga, alltså där ni åker iväg och gör grejer. Är man som han då är han också med på inspelning hela tiden? Ja, under sina avsnitt så är han och förbereder och hittar platser och casting och jobbar med manus. Har ni jobbat ihop? Ja, han har gjort Gåsmamman 2 säsonger. De sista ihop med Rickard Holm som startade Gåsmamman. Han har gjort Gåsmamman epilogen och Gåsmamman säsong 5. Och sen gjorde han sista säsongen på Heder. Just det. Ja. Min favorit. Okej, men du ska få visa oss mer runt. Ja. Ja, Ja, precis. kom med mig. Det är så mysigt. Det känns som ett hus. Ja, det är ett litet hus. Här är gästrummet då. Vad många kuddar du gillar. Ja, jag vet. Det är väldigt många kuddar. Alla svär, men jag tycker det är fint. Är det någon som ryms? Man får plocka ut dem då. Men du är inte sugen på hus? Nej. Och nu när barnen är så... Nej, jag vill bo... Jag tycker om när det är... Jag tycker om civilisation. Ja, jag fattar det. Man går ut och det är lite rörigt och det lite är så grönt restauranger och fint. Jag gillar ju att bo nära vattnet och det gör jag. Här bor skräp och skor. Harry Potter. Sånt här hade jag också velat ha hemma. Ja, det är Fy fan vad nice att bara väldigt slänga in smart. skräp. Och här kommer vi till the master. Ja. Här är det så stort och fint. Ja, det är fint här. Jag Alltså älskar det här rummet. jättefint. Det är också så harmoniskt och fint här. Ja, det är allting. tyst. Vi har ju ingen som bor ovanför oss. Nej. Oj vad skönt. Ja, det är jätteskönt. Jag kan bli otroligt stressad av ljud. Här inne bor min son med dubbla dörrar. Han har Donald Trump som Han har dörrmatta. Donald Trump-matta som man kan kliva på honom varje gång man ska gå in. Ja, och en ytterdörr in som vi satt in så att vi kan kolla på tvn utan att han blir störd. Jaha, så här sitter ni och myser. Ja, och kolla tv och här har vi stormiddagar. Ja, gud vad trevligt. Ja. Och vad fint att ni har en så stor, vad säger man ens? Terrass. Ja. Man säger inte balkong när det är sådär va? Terrass har jag lärt mig. Jag kallar den för balkongen, men den är alltså så fin på sommaren. Alltså Nu här måste du kunna ha det så serien. trevligt. Ja, det är så mysigt. Sitta här ute och... Är du intresserad av inredning? Alltså är det du som Nej, har... jag vet vad jag tycker om och jag vet vad jag kan leva i. Och det måste vara ungefär så här. Jag måste ha mycket växter. Jag gillar liksom brunt glas och runda former. Ja, men har Såna ni lampor tillsammans, och- alltså, eller är du som... Jo, jag är ganska... Jocke såklart, men han är jätteduktig på inredning. Men jag är mer så här att så här måste jag bo. Jag kan inte ha... Alltså så jag får styra. Vad är det du inte skulle vilja ha då? Starka färger, för mycket grejer. Jag tycker det skulle vara jättedeppigt om jag inte får ha växter. Jag måste ha många små ljuskällor. Så att det blir liksom det här mysigt hela Jag tiden. blir galen när folk tänder taklampor. Ja, Och jag får jag fattar vad du jag är menar. jättekänslig för sånt. Så Men att också jag... att det känns lugnt på något sätt. Ja. Det känns väldigt lugnt och städat här. Alltså du måste prova det de här. här är då något som hon har hittat här. Candy bites. Som, det ser ut som vindruvor tänker man. Så ska vi smaka. Det var det sjukaste. Men det är ju som jättesöta vindruvor typ. Ja, det känns Väldigt som bra. de är liksom dopade med Ja, något. exakt. Det är som små godisar typ. Har man en rider även på inspelningar som artister Jag har? brukar få det för att jag, när jag har Är huvudrollen. speciell. För att jag är speciell. För att Men du är jag speciell. med varje dag nästan. Ja, då har man en liten så. Vad du alltid vill ha. Ja. Vad är det mer än Nescafé? Typ ägg och morötter kanske. Aha, vad gott. Och Cola Zero. Ja, såklart. Det är din grej. Är du en liten tant? Ja, alltså jag tror att jag är en blandning av tant och typ 14-åring. Ja, vilken bra blandning. Du har lite av allt. Jag har liksom lite av allt. Jag har sett Kinderägg. Har du verkligen hämtat ett Lypsyl nu? Jag till och med hämtade det. Ja, det gjorde du. För du tänker nu är badrumsskåpet så nu måste du... Nej, det här följer Shape up. med mig. Jag har lite gömmor. Det här följer med mig. Apropå rider på inspelning. Har du den då? Akocerat. Ja, Ja, har du det? alltid. Va? Alla mascaror har akocerat till mig. Är det så? Det har jag gjort Är det med... den enda så skönhetsgrejen som är ett måste eller? Ja, jag har gjort mig beroende av den. Det är det jag tycker man blir beroende. Det som är lite roligt som säkert inte är de här tittarna vet, det är ju att du är min kund. Du började ju sätta löshår hos mig. Några år sedan. Ja, exakt. Och sen, så därför så känner vi ändå varandra lite. Man har ju några Vi timmar känner varandra där. ganska bra, Ja, känns det det som. tycker jag med. Vi har ganska djupa samtal du och Vi jag. pratar nästan aldrig bara ytligt. Nej,
Nej, det är ju inte så vad fint vädret är idag. Utan vi går ju in på det hardcore hela tiden. Det känns lite som du är så som person. Ja. Eller? Nej men jag har aldrig varit bra på att kallprata. Jag har liksom, jag vet inte, jag bara tycker det är så svårt. Ja, och så jävla tråkigt. Ja. Men tycker du att det är svårt att mingla då? Ja, för det tycker jag med. För jag vet inte riktigt vad man pratar om när man inte När man inte pratar på riktigt, när jag är Precis. sämst på att mingla. Men gör du mycket sådana saker? Nej. Eller gjort genom åren? Nej, jag har liksom undvikit det ganska mycket. En sak jag har så mycket tänkt på. För du har ju ändå spelat väldigt många roller. Vi pratade ju om det här, för du började väl... Vad började du med? Vad var din liksom debutgrej? Alltså det beror ju på. Jag menar, jag var ju med i någonting när jag var barn, en serie. Och men sen var det ett glapp till jag började på scenskolan. Men jag skulle säga att det fanns en serie som jag spelade in när jag gick på scenskolan. När jag gjorde min praktik, som hette Nudlar och 08-or. Som var en serie för SVT som skulle gå i båda kanaler samtidigt och berätta, det var en ungdomsserie. Eller unga vuxna, berätta saker olika. Den ena huvudrollens perspektiv och den andra huvudrollens perspektiv. Det var en tjej och en kille. Jag hade en biroll. Och den tror jag blev den mest utskällda serien dittills. Alltså den blev så utskälld. Det var en sån flopp, därför att det verkligen inte funkade. Att berätta i 2 kanaler. Det fanns bara 2 kanaler då. Typ 4 kanske fanns. Ja. Nej men det var en värdelös idé. Men det var liksom min Så det blev en vuxendebut. Och den blev en flopp? Ja. Och sen blev det OP7 och det var när jag gick ut scenskolan. Det var en sjukhusserie på 5:an. Och sen blev det någon humorserie på 5:an och sen fick jag Tsatsiki. Och då var jag samtidigt på Uppsala stadsteater och jobbade med teater, för det gjorde man på den tiden. Man kunde inte bara jag var skådespelare. filma. Nej. Så då jobbade jag där och så gjorde jag Tsatsiki och sen. Så där fick du egentligen ditt stora genombrott, va? Eller hur? För mamman. Ja. Men bytte han mamma sen? Ja. Han bytte mamma. Och var det då för att du inte vill vara med längre? Ja. Katastrof. Alltså för en serie, alltså Ja, det då måste vi byta mamma. nog inte de. Ja, men vi slöt ett avtal. Det var liksom jag och Jakob Eriksson som spelade polisen. De ville skynda på den här processen för att Samuel då, som spelar Tsatsiki, fortfarande skulle vara hyfsat ung. Och då Ella Lemhagen som gjorde den här debuten, de körde över henne på ett ganska ofint sätt. De skrev ett manus som vi fick läsa som vi var ganska överens om absolut inte höll. Och Ella hoppade då, eller hon sa nej tack, för det hade inte varit så, eller ja. Och då gjorde vi också det. Så då bytte de ut hela vuxencasten. Oj, vilken konstig grej ändå. Hur gammal var du då när du gjorde Tsatsiki? 27. 27 år. Så du har ju hela ditt vuxna liv då skådespelat ju. Ja. Vad gjorde du innan du gick på scenskolan? Då gick jag Kalle Flygare, Kulturama, Det har alltid Scenstudion. Ja, det har Skådespelare. alltid. Jag har jobbat på Berns också. Som frukostvärdinna och servitris. Men Vad fick dig att komma in på att det är skådespel du vill göra? alltså det skedde när jag gick i mellanstadiet. Det var liksom... För att du var en teaterapa? Ja, alltså jag tror att det var många grejer som samverkade till det här. Och, ja, det var väl att dels så, jag har väl alltid haft en läggning liksom. Men sen dog ju min mamma när jag gick i 4:an. Och sen när jag gick i 6:an så dök det upp en lärare som vi skulle ha ett litet block där vi fick prova på olika saker. Och då provade jag på film och han guidade oss i det. Och då var det bara som att jag fick en sån här aha-upplevelse. Att shit, det här kan jag. Han bekräftade mig i det. Och sa att det här kanske du ska hålla på med liksom. Och sen bara blev det som en besatthet att jag måste göra det. Är det svårt att veta vem man själv är bortom sina roller? Tappar man bort sig själv någon gång i att man är så mycket olika personligheter? Nej, jag gör inte det. Jag tänker att... Tog jag lite lipsy? Jag tänker att alla människor har ett jobb att göra med sig själva. När det kommer till vem man är och hur man vill vara. Jag tror att det hänger mycket på det. Tappar du bort dig själv för att du gör massa roller, då är det för att du inte tar hand om vem du är och hur du är privat. Och det tänker jag kan gälla en politiker eller en bankdirektör. Ja, alltså till exempel har jag noterat att
vissa män i maktposition glömmer bort vilka de är. Utan bara pekar med hela handen i varje privat situation också. Liksom. Och för att man blir för mycket det man håller på med. Ja, och inte reflekterar över vem man vill vara. Jag menar, som skådespelare så går du in i en roll och undersöker det. Men har du glömt bort vem du är, då har du faktiskt inte gjort det jobbet med dig själv. Nej. Men det måste ju ändå vara en svår grej. Man måste ju göra det under tiden. För du går ju in och ut ur roller hela tiden. Men det är ändå i begränsad tid. Du sitter på helgen och läser manus. Ja, men nu pratar jag film. Så på morgonen sitter du i sminket och sen pratar du i bästa fall med dina kollegor. Du pratar med regissören, du läser scenen. Har du gått in i rollen redan när du sitter i sminket? Om jag har gjort rollen tidigare så har jag det. Men säg att det är min första inspelningsdag som det var på Veronica, min första inspelningsdag. Då behöver jag ju så här, det här är min idé om hur den här personen är. Och så får jag prova och då kanske det tar mer energi för mig att vänja mig vid att vara Veronica. Hur rör hon sig? Hur tänker hon? Hur mycket ger hon ifrån sig? Hur mycket behåller hon för sig själv? Alltså alla de här grejerna som gör en till den man är. Men sen om jag skulle göra Veronica nu, när jag har gjort 3 säsonger, då vet jag ju direkt. Ja, hur hon är och allting. Så då kan jag sätta på Veronica-mode. Men innan man då går in och ska göra en roll, börjar du då tänka ett tag innan? Hur skulle hon röra sig? Ja, men du vet att men även om du spelar in Morden i Sandhamn, börjar du då ändå gå in i hur gör hon och tänker? Ja, det brukar jag. Och så tar det ett tag innan man... Ja, det kan bli så här, är det Nora, hur Nora, hon är så här. Men även privat, alltså gör du det hemma då? Nej, jag är ganska bra på att sätta av och på. Jag vet att det är individuellt. Du kan gå in i det. Ja. Det är så jävla häftigt. Och jag hoppar in och ut. Mindblowing, hur ni kan göra det. Ja, men vissa måste ju gå runt och vara. Och under en tid att de måste nästan stänga in sig. Ja, det kan du märka på inspelningsplats har jag jobbat. Det är faktiskt, än så länge så har jag bara träffat killar som gör så. Ja. Så då då kanske de inte hälsar. För att de ska må dåligt och vara sociala. Så känner man, hej. Alltså, du hör ju vad jag tycker om det. Jag kan ju tycka att det kan ju bli fantastiska resultat av att inte våga gå ut ur bubblan. Men för mig handlar det om en yrkesstolthet. Att kunna att kunna kliva in och ut. För det här är ett yrke som jag såklart behöver göra trovärdigt. Men jag skulle inte vilja gå runt, framförallt inte, och belasta min omgivning med typ en deppig Veronica eller en arg Sonja. Det skulle inte bli så trevligt. Nej. Men sen Morden i Sandhamn, det pågår ju fortfarande. Och det började ni med... Hur många år sedan är det? Det var samma år jag gifte mig, 2009. Och ni har gjort säsong efter säsong. Jag har tappat räkningen. Och sen Gåsmamman, såklart. Den började vi kanske med några år senare, jag kommer inte ihåg. Den, kanske 2015 va? Är du ledsen att det är över? Jag känner att det är blandade känslor. Det har varit tungt att driva det. Hade jag vetat vart det skulle ta vägen, då skulle jag vara ledsen om jag inte fick göra det. Ja. Men jag känner att vi har berättat, i alla fall som jag känner nu, har vi berättat det vi kan berätta om den här familjen. Ja. Och då har vi liksom kommit till vägs ände. Så det är klart att jag kan vara slut, eller? Ja. Jag tycker ändå att det lämnades som att man kanske kunde få den. Men vet du vad som är grejen också? Nej. Ju längre man håller på med någon serie som Gåsmamman har jag känt, eftersom jag är på något sätt en av utgivarna. Och det är så jäkla fint med engagemanget. Det kan också kännas så här lite, har ni tagit livet av Barry? Alltså jag kan känna så här, ja det gjorde vi. Då vill inte jag kolla. Nej, men hur kunde ni ha ihjäl Kattis? Alltså jag fattar, men jag kan känna att det är lite skönt att slippa också. För så känner ju jag som tittar. Man får och jag tycker det är fint. Man får ju men när det blir det här så ledsen när så arg och ledsen. Ja, det kan beröra mig länge, flera dagar. Ja. Att jag är nästan lite så, fy den dog. Ja, och det är ju meningen. Så det är ett skådespel, men alltså jag kan ju inte skamma folk som har engagemanget. Det känns ju jättedåligt av mig att jag gjorde det. Men tänk dig men det är lite skönt att slippa. Att du för många, alltså du har ju ändå fans också, alltså precis som artister och, alltså som följer dig i de här serierna. Det är så har man då fans att de är fan av en serie eller är de fan av dig och alla serier? Olika. Ja, vissa kan vara vissa vill bara se Sandhamn eller Gåsen. Men sen
är det många som kanske upptäcker en Veronica för att de gillar mig. Och det betyder ju jättemycket. Särskilt när det är de lite smalare. Eller Veronica är ju inte smal kanske så mycket i sitt innehåll som att den går på en mindre plattform. Den är lite annorlunda mot Den det är du annorlunda. gör, eller gjort och, innan. ja, och i början var ju då vissa arga på mig för att jag kanske inte var Sonja eller Nora. Men det verkar ha gått över. För nu får jag kärlek för Veronica. Hon är ju lite udda och märklig. Men De behövde vänja in sig. ja, i de det. behövde förstå att jag är ju en skådespelare. Så jag gestaltar ju olika, är ju så olika det är, ja. karaktärer. Vad är din kommande grej? Ska du göra något nytt eller ska du fortsätta med några... Jag fortsätter med Sandhamn. Det kommer en säsong 3 nu då av Veronica i vår. Så roligt. Och när börjar Sandhamn igen? Den börjar spela in i höst. Just det. Eller Men det släpps... i sommar. Ja, när den släpps. Vi har spelat in en säsong som jag inte vet. Som är inspelad? Ja, som kommer komma jag innan vet dess. ju inte när saker... Men jag vet att Veronica kommer. Men gud, du har ju också spelat in I en vår. film ju, som ganska nyligen släpptes Ja. ändå. Vad är det den Det är heter? något som inte stämmer. Just det. Som Martina Haag har... Regisserat och skrivit Ja. ihop med en. Gud vad kul. Ja. Gör du mycket film under tiden när du gör de här serierna? Nej. Nej. Jag har ju inte gjort biofilm på... Alltså jag vet inte innan det är något som inte stämmer. Nej. Har du något du fortfarande drömmer om att göra? Massor. Vad skulle du Nej, men göra? nya karaktärer, nya serier och filmer. Kanske humor eller någon romantisk komedi eller något ännu mörkare. Alltså jag vill göra allt. Det är det som är coolt. Det är ju ett jobb som... Alltså du kan ju jobba tills du är jättegammal och skruttig. Alltså för då spelar man någon som är jättegammal och skruttig. Ja. Alltså så att det är ju häftigt att man har inte bara en era. Utan Nej. du kan ju bara fortsätta att jobba med det. Ja. Det som är också, tycker jag, för det är klart att ju äldre man blir desto mer smalnar det ju av, tror jag, tills man kommer i mormoråldern. Men då kan jag bli så glad när The Morning Show går eller andra serier, Big Little Lies, och där är kvinnor i min ålder som jobbar på. Men har du någon annan dröm då, privat? Vad rolig fråga, privat? Du vill inte flytta? Nej. Inte bo utomlands? Vad roligt. Privat skulle jag vilja tjäna massa mer pengar så jag kan åka på långsemestrar där det är dyrt och varmt på vintern en gång om året. Typ så här 10 dagar på Maldiverna. Men eftersom jag har så dålig rygg så måste jag åka business så jag har inte råd. På grund av den dåliga ryggen, då hade du behövt lite extra pengar. Man tror att jag är så rik. Det här ser ju jätteflott ut liksom. Men jag är inte så rik. Så att, nej. Mycket lån. Man är inte som i Hollywood. Det är ju inte riktigt samma. Man har ju ingen aning vad en skådespelare tjänar. Nej, men Vad kan man tjäna? det beror på vem man är. Ja. Hur mycket man jobbar. Om du jobbar på teatern. Det har jag en dröm, yrkesdröm. Om att komma tillbaka också. Jag sa upp mig i och för sig för ett år sedan på Dramaten. Men då kommer någon gång. Då tjänar du på teatern skulle jag kanske tjäna 37 000 i månaden. Och hur mycket jobbar För skatt. Ja, då jobbar du en heltid. Om du filmar så har du ett dagsarvode som kan vara på flera tusen. Men ofta så har du ju inte jättemånga filmdagar. Liksom. Man tjänar mycket mer på att filma och mycket mindre på teatern. Ja, såklart. Och då kan du jobba en period och så kan du vara ledig. Men vad kan, alltså, jag behöver inte säga din lön, men vad kan man liksom, någon som tjänar bra, vad tjänar man på en film då? På en lång film? Det beror som sagt på hur många inspelningsdagar. Säg att en långfilm har, vad kan den ha, 40 dagar? Och så kanske du har en stor roll, då är det med 20 dagar. Ja, vad kan man tjäna? Om du är ett stort och känt namn. Ja, men ändå svensk. Alltså, Ja, det är inte Hollywood. då för där kanske man du kan tjäna 300 000-400 000. Och då klarar du en stund. Din dotter var ju med i julkalendern nu. Ja, Blanka. Ja, otroligt ju. Jag hoppas vi får träffa henne, att hon kommer Ja, hem hon sen. kommer nog snart. Vill du att hon ska gå i dina fotspår? Alltså min pappa supportade ju mig jättemycket och bara du klarar det du vill, och han var så jävla fin. Och varje gång jag uppträdde, vad det än var, satt han och sa du var bäst, du var... Alltså jag har aldrig haft scenskräck i princip, jo det har jag, men nästan inte på grund av det. Så jag vill ju ge det till Blanka. Samtidigt så vill jag också på något sätt medvetandegöra för henne att det är hårt, du blir alltid bedömd. Nu kommer hon. Och du går långa perioder utan jobb och det är inte alls säkert att du
klara ditt uppehälle på ditt yrke. Det är tyvärr fakta liksom. Ja. Så ändå kanske plugga någonting. Ja. Att vi så... Tada! Hej Att vi sitter som en liten publik och tittar på dig. Hej! och pratar om dig. Gud vad trevligt äntligen. Ja, vi gjort det. Ja, det gjorde vi. Hej. Get the fuck out of here och så ses vi snart. Du är så fin älskling. Hon är söt. Åh, så söt. Det är så gulliga barn. Jag förstår inte hur det blev så här. Jag är så kär i Det är mina barn. mitt roligaste, att du är helt... Nej, men jag orkar inte. Alltså det är glädjen Ibland i sitter du livet. och tittar på dina barn, alltså de är ändå stora nu. Ja. Men ibland så kan du ju titta på dem och vara så... Nej, jag brottar ner dem. Jag gosar så mycket. Det gör jag faktiskt med mina gåsbarn också. Du gör det? Gåsbarn? Nej, mina gåsbarn, och de kallar varandra syskon. Ja, de gör det? Ja, med mina riktiga barn. Nej, men det Så är, gulligt. alltså de man älskar man. Det gör jag hårt och innerligt. Men okej, så hon får plugga lite och liksom ändå... Ja, hon ska, och det gjorde jag också. Jag gick vanligt gym. Alltså jag tycker nog att man måste se det för vad det är. För min del, när jag växte upp så kände jag hade inga alternativ. Det var, jag måste, och jag träffade, min pappa förde ihop mig med folk. Han hade inte några jättekontakter, men någon Sandrefs-chef han kände. Men då fick jag träffa, och jag trodde att jag skulle få träffa Sandrefs-chefen för att han kunde ge mig en ingång. Men det gjorde han ju. Han bara, jaha, är du säker på att du inte ska bli jurist då? Ja, det är jag säker på. Ja, nej. Ja, då är mitt enda råd till dig att kan du inte tänka dig att göra någonting annat så får du väl köra. Och det är det bästa råd jag har fått. Ja. För så är det. Det är så hårt. Och själva yrket är inte det som är hårt för mig. Det kostar mig ingenting att gå in i roller. Nej. Även roller som mår jättedåligt. Jag kan göra allt det. Men det är omständigheterna som gör så ont i den här branschen. Alltså att att man- recensioner. Det finns en recensent nu som hatar mig. Han skriver ner allt jag gör. Han har en mindre sajt. Vad som än produceras på mitt bolag. Jag är skit och jag personligen är skit. Man måste vara ganska hårdhudad för att klara det. Och som skådespelare ska man inte vara hårdhudad. För att då ska man vara öppen och is. Alltså, så att det är en svår kombination. Liksom. Kritik, för jag tänker man är ju en roll. Och det är inte du privat, alltså som är rollen. Upplever man ändå kritiken så personlig? Det är ju jag som gestaltar rollen. Det är ju mina val. Men han ger sig inte på mitt skådespeleri. Utan han ger sig på mina produktioner. Och bara sågar allt. Du kan inte bara tänka att han är en idiot. Jo, det kan jag. Men det är klart att Det tar ändå. Ja, det gör det ju. Är du en sån som sitter och tänker mycket på vad andra tycker? Hur då? Ja, men att typ efter du har gjort och gått live med en ny serie eller med liksom att du sitter och tittar på allting. Vad har folk skrivit? Vad är det för recensioner? Vad är det? Tar du in allt men här? det gör jag. Det gör jag. Också för att jag har ett produktionsbolag. Det var lättare när jag bara hade en premiär på teatern. Då kunde jag välja. Och då kunde jag skylla på regissören. Men i och med att jag är avsändare så är det klart att jag tittar. För om det är någonting jag gör så är det ju att lägga ner min själ. Och jag sliter ju liksom hårt. Så det är klart att jag vill att det ska tas emot. Men jag försöker tänka att hittills, peppar, så verkar publiken vilja se det jag gör. Alltså verkligen. Och det är jag så glad för. Apropå det här engagemanget som vi pratade om innan så tänker jag att det är väl egentligen det som betyder någonting. Vad tycker du driver dig mest i din yrkesroll? Tjäna pengar eller få bekräftelse eller Nej. att få göra det man älskar eller? Gestaltning och kommunikation. Gestaltning, att prova. För jag privat är en ganska rädd människa. Jag har ganska mycket ångest och rädsla i mitt system. Och är inte en person som kastar mig ut i saker. Men jag tror att det är därför jag också tycker det är spännande. Och, hur är det att vara, som Veronica, hur är det att vara en person som har levt med ett missbruk och ser saker som hon inte förstår och är annorlunda och har ett utanförskap. Då får jag prova det liksom. Och som inte tar ansvar för stämningen i rummet, som Sonja. Hur är det att vara någon som bara skiter i det? Det är så skönt att få prova. Eller Nora och bara vara sådär rik. Och bara liksom ha jobbig kärlek men ändå bara, jag sitter och gråter med ett glas rosé. Det är ganska nice. Alltså jag får prova, eller är det något som inte stämmer?
Där har jag fått känna hur det är att skilja mig och bli övergiven på det sättet och rasa ner. Men jag behöver inte utsätta mig i verkligheten. Så det är en... Gud, det är som att man har levt flera olika liv Ja, egentligen, fast och det jag har har gjort ett ingen roll. jättebehov av det. För jag är ingen som backpackar och liksom kastar mig ut i... Så eller då upptäcker man livet fast i olika roller. i skyddad istället. verkstad. Det är rätt. Det kanske ligger någonting i det med liksom skådespelare. En annan grej som jag tänkte på som säkert inte många vet, det är ju att Janne Deler och Mikaela Deler, det är ju också dina barn. Fast inte helbarn. Men Nej. du var tillsammans med deras pappa när de var små. Ja. Det är ändå en cool grej. Alltså vi har ju varit hemma hos båda dem. Men det är så roligt med dig för det är som att du tar dig an ändå så många. Det är ändå ganska många år sedan, eller hur? Men de är fortfarande dina små barn Ja, ju. de var 7 och 9 nyss fyllda när jag träffade dem. Och så var jag och deras pappa ihop i 4 år. Då kommer jag ihåg att Mikaela sa, när jag sa, men när du är 15 då hittar vi på det här. Ja, om jag fortfarande känner dig då, sa hon. Och då tänkte jag, eller det var inte då, men det var så självklart för mig att... Det var det kommer. Ja, så jag har ju känt dem men hela deras liv nästan. Och det är det som är så fint. Att du tar dig till, alltså att du har hållit kvar dem. Det gör jag. Och även gåsmamman, de barnen. Dina barn bara, gud det är så mycket barn. De tycker att det är jättekul. Tycker de det? Ja. Du har liksom från olika delar. Ja, liksom. jag tycker att Samma man ska ringar. familj de man bestämmer själv. Liksom, Hur är relation. du uppväxt? Hade ni en stor familj då? Ja, jag har ju 4 syskon. Jag föddes ju in i familjen. Deras mamma dog när de var små och så gifte pappa sig med min mamma. Så att jag kom in i den familjen då, föddes in och sen dog ju min mamma också då tyvärr. Och så vi är 5 syskon. Ja, jag är sladd, ganska ordentligt sladd. Den äldsta brorsan, det skiljer 19 år mellan oss. Och den närmsta skiljer 8 år. Men och därför är också mina syskonbarn lika nära mig i ålder som mina syskon. Så att vi är jättemånga. Så vi kan ju inte fira jul ihop allihopa och sådär, utan vi får ju dela upp oss. Alltså gud, och så alla dina extra barn och allting. Ja, nej, men det går ju inte. Alltså Det ett blir slott måste du hyra. Slott. Men det här du pratar med om ångest och så. Jag är ju också en mycket ångestperson, det är därför vi bondar, tror jag. Ja. Eller du vet, för att vi också gillar att Ja, men vi är grotta ner. sårbara liksom. Exakt, och vi är inte rädda för att gå ner i det. Men hur mycket tar du hjälp utifrån av psykolog och sådana Jag saker? har gjort det väldigt mycket. Ja, men säg att jag har gått i terapi kanske sammanlagt 16-17 år. Men jag gör inte det nu, men jag har då istället vänner. Några utvalda vänner som jag i princip får samma stöd av. Faktiskt. För till slut så lär man ju känna sig själv och vilka redskap man behöver. Liksom. Vi pratar och vi umgås och vi gör saker vi behöver göra för att liksom hantera det här. För vi har olika sårbarheter allihopa. Liksom. Jag pratar inte så mycket offentligt om min ångest, för jag tänker att jag tycker att det är lite kokett bland skådespelare att sitta och babbla om sin ångest. Liksom. Men har inte många det? Jo, jag tänker att människor överlag, och vi lever i en tid just nu som inte tar fram det bästa ur oss. Därför att det är så jäkla illa ställt just nu i världspolitiken. Så jag tror att folk, och i och med alla sociala medier och i och med att det bara går att spy ur sig vad som helst, när som helst, mot vem som helst utan att egentligen behöva ta ansvar för det, så tror jag att vi lever i en tryckkokare. Och då tänker jag att det är bra att ta hand om sin ångest och inte göra det, inte välja den vägen. För att det ger ringar på vattnet. Det blir skadligt för världen, för oss. Ja. Men du, jag tänker nu att vi ska ta oss vidare till beauty. Ja. Vad tror du om det? Ja. Och Blanka ska även hänga på lite. För där tänker jag, det är ju där vi får de riktiga tipsen, eller hur? Alltså det är ju kidsen. Jag har ingen ingång. Jag har inget att ge. Jag tänker alltid på det när man är hemma hos personer som har barn. Då är man så här, man hade ju velat höra det här barnet, för det är ju de som har de senaste. Ja, det är hon som sminkar ju mig när jag går på tjejkväll och grejer. Ja. Det är inte jag. Nej, men och det är ju så bra att du har en. Ja, det är grymt. Okej, nu vill jag veta här. Hudvårdsrutin. När började du med, alltså hade du det när du var
Nej, 15? jag har varit jätteslarvig och inte så intresserad. Jag tycker det här är lite jobbigt. Ja. Men det är Vad så mycket jobbigt? olika och jag har svårt att välja. Jag har haft Zoskin länge. Men nu tänkte jag prova något nytt. Ja. Så jag har provat lite DermaQuest, Ja. Face Formula, Bagliora. Hur vet du liksom vad... Nej men jag är som så vad du gillar? torr. Så att jag försöker hitta något som gör mig mindre torr. Men jag tänker, du har ju hela livet nästan jobbat med makeupartister också. Alltså för när man gör så antar jag någon sminkar en hela tiden. Lär man sig inte mycket av dem? Jo men inte om hudvård så mycket. Gör utan de mer inte det? smink. Tar Jo inte men... de, eller liksom fixa mer och hålla på? Och typ så, du måste använda det här hemma så du är mer återfuktad när du kommer till jobbet. Ja men ibland. Men jag har inte varit så intresserad. Det här är verkligen inte mitt... Det är inte ditt forum. Nej. Så att det är så här, gud vilken ska jag ta idag? Jag tycker att det här är lite så här jobbigt. Gör du ändå en hel rutin? Ja, jag försöker. Jag är noga med, och det är ju att tvätta mig med och sen fukta. Är den här du kör nu eller? Ja, Zoskin. Ja. Som Och sen- alla uttalar olika, vad det heter. Jag säger också Zoskin. Ja. Nej, sen har jag ju använt dem mycket. Ja. Men jag gillar ju inte retinol. Jag blir väldigt torr och konstig av okej. det. Och det kanske man bör ha i min ålder. Men jag gör ju inte det. Nej. Så du kör en ganska enkel rutin? Ja, jag har börjat att trappa ner på alla de här 20... Men vad av det här då skulle du säga, vad är favoriterna? Har du några sådana som du... Ja, men just nu har min face formula tagit slut. Den har jag tyckt om. Just det. Det är någon återfuktande Men kräm. den är typ slut. Ja. Jag tycker om den här, Zoskins. Growth Factor. Ja, för den är fukt. Jag gillar fukt. Jag tycker det är svårt att hitta bra fukt. Så den Men då, gillar jag. då har du gått på ansiktsbehandling typ eller? När du har gjort Zoskin, alltså att du... Nej, eller? jag har haft det hemma liksom. Så, men du Köpt går inte hem. ofta på behandling? Nej. Eller? Nu har jag gått på Dermapen. Nej, microneedling. Ja men det är samma. Det är bara ett märke typ. Ja. Aha. Jag går på Microneedling, microneedling så nu tror jag att jag håller på att börja fjälla. För det har jag... Var det nyligen? Ja, förra veckan. Men det ska ju vara bra. Hur är det också när man spelar in så, speciellt du som har gjort vissa serier under så lång tid. För man får ju inte förändra sig själv så mycket. Alltså rent hår och man måste ju hela tiden ha en plan. Då är det så här, okej, jag vill egentligen ha blont hår. Men min karaktär har ju mörkt hår. Så då får jag inte ha det. Nej. Och sen kan man ju behöva vara typ lite ful vissa perioder. Ja, Veronica är ju inte så snygg. Men att så här, då får man ha kort hår. Ja, då får man ta av fast man sina inte vill. naglar Precis. och färga håret lite mörkare och kanske klippa. Och sen ska man till Sandhamn, då får man göra långa naglar och så. Det är lite, men ja, det är bara... Det spelar ingen roll eller? Nej. Ja, då glömde jag din hudvård här nu då. Hade du några mer tips? Nej. Det var serum och sen var det en Ja, kräm. sen har jag rengöring. lärt mig blanka. Det här förstod jag inte. Micellar water. Jag förstod inte vad det var. Nej, och när tar du det här då? Ja, men det vet jag inte om jag är rätt, men det tar jag för att få bort det sista mascaran. Ja. Och ibland tar jag det här på morgonen när man inte vill, alltså man har sovit och ska man sminka sig eller så. Så tar jag den på en pad på morgonen för att få bort när man har sovit liksom. Men då tvättar jag ansiktet Ja, du gör med det. den här istället. Nej, men då tar jag det här. För det tycker jag är lite trevligt. Men du har ju något mer roligt här. Vad är det här? Den här tyckte jag inte om alls. Nej. Den blev alldeles röd och konstig. Jag förstår inte varför jag inte har Då slängt. blir det inte den. Den här är nog gammal, så den slänger jag. Ja. Alltså, du ser ju hur investerad jag är i de här Blanka grejerna. Jag tycker bara. det är så tråkigt. Ja, du tycker verkligen inte det här Det är väl är... ändå bra grejer va? Ja, det är ju det som är. Jag kan ju inte slänga för att det är dyra och bra grejer. Det är Det här därför- har jag i mitt hår när jag Ja, har... för du har BOBD. Ja, då har jag det här när jag har tvätt. Eller, Ja, när har jag- tvättat. Ja. Ja. Brukar du ha den där? Ja, ibland bra. har jag den när jag ska självtorka så det ska bli lite lockigt. Ja, för du är ju ganska lockig. Ja. Jo, men du har ju lite så Men sen självlockigt har jag ibland som också ju. här ibland bara. Har du det? I hela ansiktet? Ja. Är det... Nej, det går ju för vissa. För mig hade det blivit finnare hela mitt Jaha, ansikte. nej men jag har inte... Jag Du har ju inte torr. haft dålig hy va? Alltså inte så fin, nej när du var yngre och så, nej. Nej. Du har Den haft här, bra. ja, det här är för hår. Ja, nej. Ja. Nej. Har du inte använt den här? Nej, jättebra. Nej. Nej. Får jag tjockare hår av den? Ja, men den hjälper till hårstråna att sitta kvar så de inte faller. Så det kan vara jättebra att köra i hårbotten. Och det här kör man ju på natten. Ja. Så det hjälper till att förankra hårstråna så att de inte faller av. Alltså sen
Det är inte som att alla hårstrån på huvudet kommer aldrig falla av igen. Nej, Men ska det börja hjälper använda nu. till att förankra om du förstår. Den ställer jag där. Bra, den där kan du ställa vid tandborsten. Så du kan, Ja. så man kör den. Men gud, du har så bra grejer här. Har du någon så här jättedyr fin kräm också? Ja, vad ska jag den till? Ja, men Vad det är är ju en dagkräm bara. Men jättemånga gillar Susanne Kaufmann. Den har jag aldrig provat. Den har jag nog fått och så har jag ställt den där. Ja, det är Den spännande. kan jag prova. Men du... Bagliora, men jag tycker de är Bagliora. Ja, Men jag tycker att det är väldigt mycket parfym i. Ja, jag förstår. Det gillar du inte. Nej, inte riktigt. Den här är jättegammal så den slänger jag nu. Du kör en liten utrensning här nu. Ja, det är ju inte lång tid på dem. Alltså, Nej, efter hejdå. öppnad flaska kan det vara ett år. Jaha, ja, nej, men Du du bara, ser. men då- Det är mycket grejer här som jag borde göra mig av med. Ja, vad har Vad du? är det här för något då? Jättebra. Återfuktande. Den här tar du också på längderna när du ska sova. Du vet, då tar du liksom... Typ där det går av. Ja, med allt. Alltså ta en sån här. Här. Ja, tjuff, tjuff, tjuff. Och sen så tar du i hela liksom. Och det blir inte fett eller något. Det bara Och blir... varför det? Det ger massa fukt. Gör det mjukt. Stärker det. Så du vet, då tar du det där i botten. Så tar du den där, kära du, på längderna så. Nu ska vi prata frissigt hår och jag ska ge er alla mina bästa tips. Den här delen av videon är ett samarbete tillsammans med Kerastase. Och för er som har hängt med här inne så vet ni att jag älskar deras Gloss Absolut-serie. Den här serien är ju gjort för att skapa massa glans i håret, minska friss, göra det silkeslent och att stylingen håller bättre. Så det här är en av mina absoluta favoritserier från Kerastase och speciellt den här leave-in-sprayen. Just för att den återfuktar håret så mycket, mjukgör, ger massa glans, men också att när jag lockar det så håller mina lockar bättre. Och nu har de fått några nykomlingar till den här serien. Så det vi har fått här då, det är ett nytt shampoo för lite tjockare och frissigare hår. Perfekt på typ Alexandras hår som är det här tjocka, frissiga, lockiga håret. Så det här går in med ännu mer rika ingredienser och hjälper till när man har lite mer tjockt hår eller lite mer frissigt hår. Sen har vi även en inpackning och en antifrisskräm. Och den här krämen kan vi jämföra med min favorit som är den här leave-in-sprayen. Så det här är för tjockare och frissigare hår och det här är för lite mer tunt till normalt hår. Men båda går in och ger det här antifrisseffekten, lugnar håret, ger massa glans och får stylingen att hålla bättre. Och till båda serierna så har vi såklart deras Glaze Drops. Och det här är en ultralätt olja som bara tillför massa glans och vård till håret. Så det här är perfekt som ett avslutande steg. Ta i händerna så här och gå igenom hela håret. Och det här är för att låsa in fukten i håret och minska frisset ännu mer och verkligen hålla det på sin plats. Så jag brukar göra det här som avslutande steg av min styling så här. Men också innan jag går och lägger mig till exempel för att skydda håret under natten. Så vi har ju ett helt perfekt exempel i den här videon. Jag skulle använda den här serien som är för lite tunnare hår för att det funkar perfekt på mitt lite tunnare skandinaviska hår. Och Alexandra ska använda den här nya serien som inriktar sig mot lite mer frissigt hår. Det är verkligen magiska produkter och jag har länkat allting här under videon som vanligt. Nu återgår vi till avsnitt. Det här är nog rätt i nål. Ja, men här ska jag prova Dermaquest. Ja, det är rätt i Fan, nål jag en har gång i skrivit veckan. Ja, det 3 fick gånger i jag veckan. på när jag skulle gå på en hudbehandling så ska jag prova Dermaquest. Jag har slarvat lite då. Ja. Men gud, de här är bra. De här. Ja, de är bra. Men de där är tyvärr nog väldigt gamla. Så jag vet inte... Ja, för jag tror de har till och med uppdaterat förpackningen. Ja, nej, men de slänger. Men jag har en i kylen. Jag har bara glömt att jag... Aha. Sen har jag de här. De vet jag inte riktigt vad de är för något. Vad är det här? Ja, Elin, Jättebra, det är hennes favorit. favorit. Vadå? Den är så bra. Vad gör man med det Nu här? har jag sista steget i minnet till. Men Har du är en sån det är ingen sista retinolek? Nej. Jag vet inte riktigt, vad skulle du säga att du tycker den gör? Drar ihop porerna. Eller hur? För det är lite mycket glans. det. Och lite glowy så. Jättebra. Testa. Och det här Men då? jag skulle använt den innan den här då, dagkrämen. Kör du den som sist? Men jag gör ju säkert fel. Men hur ska man Jag tror komma den ihåg? och Vänta, den. först den och sen den. Ja, precis. Så Ger de rengöring, fukt? den och den. För det här är nog lite som ett serum ändå. Eller liksom... Men, Fast vissa säger ju att man kan ha den här utan fuktkräm. Den är nästan lite som en första. Precis. och vad är det här då? Ja du, enzym face buff. Vad fan menas med det? Känns ju som att det är en ansiktsskrubb, peeling. Kan du ha i duschen. Kan du Det pila kommer ju aldrig ansiktet lite? hända. Kommer du inte? Vadå, pila ansiktet är ju jättebra. Jaha. Jaha. Det är så jobbigt.
tycker Ja, du? jag är inte så road över det här. Nej, du är inte det. Det här är inte ditt stora intresse i livet. Nej. Det blir inget sånt för dig. Har du någon ögonkräm? Nej. Det var säkert det. Inte Eller det någon har där. jag säkert någon. Men det är inte heller något. Nej, det är för många flaskor liksom. Ja. Jag tycker du ska göra en utrensning. Och sen så ställer du liksom 1, 2, så. Och så har du en rengöring här. Ja, den. Ja. Du har mycket serum, det är mycket saker här. Ja, Jag själv blir förvirrad. ja. Det är lite... Här har jag en ögonkräm. Här. Men där har jag den. Ja, Den har jag ser använt. du? Den kan du Den ta. kan jag öppna. Men helt plötsligt har du liksom ett serum från Bangerhead här. Ja, jag har ingen aning om var den kommer ifrån. Vad? Nej, inte jag heller faktiskt. Här är din rutin nu. Ja. Serum, ögonkräm, ansiktskräm och så rengöring här. Så då kan du bara kvar de här. Ser du Jag ska vilken bra? slänga alla dyra Nej, grejer. nej, Det då kan får jag du inte ge bort göra. till någon. Ja, men de är öppnade. Ja, men du har väl någon vän som ändå är okej med det, eller? Jag vet inte. Men du, då undrar jag en grej. Parfym? Ja, jag är så känslig för starka dofter. Men jag tycker om den här. Ja, Warm Cotton. Älskar. Ja, för den luktar bara rent. Det tycker jag om. Ren person. Jag gillar inte tunga dofter. Nej. Ja, men de där har det har du tipsat mig Ja, om. Att här är man ska sån, stärka upp håret. Genesis och som en kur för håravfall. Jag tycker att det jag har behöver blivit man ju. tunnhårig nu när jag är men lite det blir äldre. man ju. Alltså, det blir ju som att... För du har ju ändå väldigt bra gen. Alltså du har ju mycket hår i dig själv och liksom det är rejält. Men med åren så tunnas det ju ut. Alltså jag har fått tunnare hår liksom. Ja, Många jag får det ju tycker man redan märker du vet, vid 25-30. Så börjar det. Lite grann och liksom tunnas ur. Ja, men jag Tycker provar de du här. liksom klimakteriet, har det påverkat? Ja. Verkligen med håret. Ja. Jag tänker att det är en ärftlig grej. Jag tänker att jag och min pappas tunnhårig. Men i övrigt med klimakteriet? För det tycker jag, nu började det... Alltså jag blev inbjuden till något event för att de var så för klimakteriet börjar när man är 30 typ. Gör det? Ja, och det är då har jag därför varit mycket saker förändras som man så här, man tycker det är gud. märkligt med saker. Att man har lättare att bli depp. Ja, men det var massa grejer. Som jag bara, makes sense. Ja, man vet ju inte vad som är vad. Nej. Och då Men, att man måste liksom lära sig saker om det såklart. Men jag tycker att hormonellt, men jag har alltid varit känslig hormonellt PMS och sådär. Men vad är vad? Jag har inte märkt så mycket på hyn och jag har inte märkt med vallningar och grejer. Nej. Men däremot hur jag mår, hur jag känner mig. Jag känner jag tror det är en väldigt stor grej. Ja, man blir skörare på något sätt. Men du, har du något speciellt här inne som du gillar? Det här är BHBD. Den här gammal. Nej, det är Hair Talk. Förlåt, jag har BHBD annars brukar Ja, jag tro. precis. Den är brukar ännu jag. bättre. Ja, den har jag. Men sen allt Kör det du här lite är... Elvital eller? Va? Gör du det? Vadå för något? Elvital? Nej. Det har jag det är de andras. Jaha, men känner du dig redo här inne eller? Ja. Så vi ska ta ditt smink sen. Det här är inget, Nej, för där öppnar vi allmänheten inte. eller? Det här är bara deppigt. Alltså- Jag ställer mig för. Det är bara Just det, kaos. du är så privat. Så Ja, det jag är liksom privat. så Det är stressat kaos. nog för dig Ja. här nu. Nu tänker jag. Här har vi proffsråd. Nu går vi in till proffset eller? Ja. Nu får vi det liksom the real deal. Alltså välkomna in till beautyrummet. Ja. Är det här de här har samlats? Ja. Ja. Jag tog dem. Du tog dem? Gud, Ja. vad trevligt, såklart. Alltså, det är ju då Janni och Mikaelas märke, för er som inte vet det. Det här är ju så roligt. Jag har alltid drömt om när vi har varit hemma hos personer som har barn. Så har jag varit så här, varför jag, alltså man vill ju titta in, för det är ju ni som har, hon hade ju inga supertips. Nej, jag Hon har hade ju ingen inga koll. supertips där inne. Nej, du Det- måste ju lära upp henne ännu mer. Det är här jag får sitta och få smink Ja. när jag ska iväg. Men gud vad roligt. Och jag måste säga att du var så duktig i julkalendern. Tack. Jag är ju ett riktigt julkalender. Alltså jag ser ju jämt julkalender. Kommer aldrig växa upp från en julkalender. Och du var otrolig. Var det första du gjorde? Det är liksom, det är ändå otroligt. Skulle du vilja bli skådespelare? Eller du är väl skådespelare då. Men liksom skulle du vilja fortsätta med det? Ja, alltså jag tar det som det kommer. Verkligen. Sen, det här var ju också lite slumpmässigt. Ja, det var det. Det var Ja. inte helt liksom planerat. Jag var inte... Nej, du har aldrig riktigt du har aldrig sagt så här, jag vill göra någonting. Jag fick ju en fråga från, när jag provfilmade för en grej, så fick jag en fråga om jag hade några barn som kanske var sugna på att prova. Och då sa jag har ingen aning om de är särskilt bra. Men så frågade jag, vill du skicka in en bild? Och då sa du, ja men det kan jag göra. Och så kom det ju en fråga, då vill Blanka göra en self-tape. Det vill säga att
man filmar själv, man har fått lite text. Och då gjorde vi det på vårt landställe. Och sen gick du bara vidare och vidare. Och vi visste ju inte vad det var för. Och jag tänkte, jag höll mig ju utanför det där. Jag hjälpte dig med self-tapen, men sen har ju inte jag varit med. Spelar man in lång liksom, dialog innan man bryter? Alltså det är ju så många olika vinklar. Ni Och gör det var inte så också... långa heller. Nej, för jag tänker ni har mycket kortare delsegment liksom. Jag tänker att om man gör det du har gjort, där är det så långa ibland. Ja, det är nog olika hur manuset är skrivet. Liksom. Och du hade ju inte jättetung dialog heller. Nej. Så att du kunde ju mera vara i situationen och så lärde du dig ganska snabbt. Ja, och så kan man läsa på lite. Ja, Liksom. du har ju lätt att lära dig text också. Men du, kan inte du visa oss lite vad du har här inne? Yes. Så du har liksom ditt sminkbord här. Det tar upp en stor del av ditt rum. Ja. Hur länge har du alltid varit intresserad av? Ja, alltså ända sen det finns bilder på när jag typ lägger ansiktsmasker på pappa eller sminkar min barnvakt eller så det. Men du har inget så intresse så att du vill hålla på med det här? Alltså vara influencer eller jobba med smink eller sådana saker? Alltså typ. Alltså jag tycker det är så kul. Och jag sitter ju på kvällar och for fun och sminkar mig och så här. Alltså why not? Jag började ju Det- bara med att jag gillade hår och sen så började jag lägga ut det på Instagram och Sen poff, blev det vi är så. här. Ja, puff, vi är här sen. Okej, vad är liksom din stora passion? Är det smink? Ja. Alltså att hon la sig där också. Du tar en liten nap medan bara. Jag tycker det är så otroligt ointressant. Ja, just det. Hon tycker inte det är så kul. Byter du smink liksom hela tiden? Alltså det är feeling vad du känner för eller? Eller har du en rutin? Alltså jag har, det är verkligen så, alltså oftast nu till skolan så brukar jag inte göra så mycket. Då är det kanske typ fransar, Vilken klass går du? 8. Så, och sen så när jag ska vara med mina kompisar på helger och sånt, då kanske det blir full. Men det är lite mer så här jättelite eller jättemycket. Så det Men går är du någon blandat. gång osminkad? Det är ändå skönt tycker jag. Ja. Okej, men vad har vi för favorit? Det är så mycket bra grejer va? Ja. Har du någon favoriter? Eller ta liksom en så basic rutin bara. Alltså om man inte går overload liksom. Yes. Okej, först gör jag alltid fransar. För det annars så blir det så mycket kladd på ögonlocken och det... Alltså då behöver du inte lika mycket mascara typ. Eller? Alltså, jo men det är bara när jag tar av det så tar jag typ av mig andra sminket med om jag har smink. Så det är lättast att bara börja med fransar. Och då, alltså jag försöker fortfarande hitta bra ögonfransspray och sånt för mina fransar åker ner. Mina med. Alltså jag har såna raka. Jag tycker Shiseido har den bästa. Men det är ju något när man har raka fransar så vill de ju tillbaka till att bli raka hela tiden. Men så då böjer du fransarna. Exakt. Och Och så tar sen tar jag någon mascara, alla de där är torkade. Alltså alla. Jag ska inte ens ljuga. Nej men jag vet inte. Nej, men det känns så tomt annars. Och bara... Gud, du är som din mamma. Hon använde ju inget där inne och hade kvar allting. Den här, alltså den är otrolig. Jag vet inte... Milani. Exakt, men den måste man typ beställa på Lyko. Den är så torkad nu, men den är ju helt... Ja, jag ser. Men den här kan nog vara bra. Speciellt för oss med såna fransar. Alltså den här kan man gå in och bara... Exakt, och den är så här... Nej men den är bara så... Den är vacker. Fransar? Och sen fransar. Jag lägger alltid en längst ut. Hela tiden. Ja. Typ hela tiden. Vilket jobb. Alltså, jag vet knappt hur man lägger fransar. Men det är bara att sticka på. Alltså det är... det går bara att Du gå bara på. limmar på. Ja. Vad kör du för lim? Det som kommer i. Alltså jag... Ja, jag kör- det som följer med bara. Ja men exakt. Alltså jag kör liksom en Bond and Seal. Och sen då? Vad kör man efter det? Sen är det bryn. Alltså jag har så många brynpennor. Det är inte ens okej. Alltså jag går igenom de här som jag vet inte vad. Ja, du gör alltid någonting med brynen då. Ja, Men gud. det här är inte ens okej. Men det är samma märke också eller? Ja, Eller här? det är bara för att de är så himla billiga. Så du bara köper jättemånga då istället? För att använda upp dem eller? Alltså de här är slut. Aha. Inte så Men varför enkelt. slänger du inte dem? Och sen går jag över till base. Ja. Då, den här använder jag sommar, vinter, vår, höst. Alltså, Hela tiden. hela tiden, ja. Den är så bra och den är inte så här, täckande men den ger väldigt mycket glow. Otroligt. Ja, Men kör du något över den då? Eller det är den du kör? det är den. Ja. Sen alltså, om jag ska göra lite heavier då tar jag ju typ en skin tint. Då kör du en liten sån. Ja, Det men gör annars är det och concealer
Hourglass. Väldigt, väldigt fin. Men gud, som att du ens behöver concealer. Men tack. Alltså det är så young and fresh. Daisy. Yes. Alltså det här varierar lite. Jag brukar ju använda den som lite bronzer eftersom att det är min Ja, sommarfärg. fattar. Men annars har du lite bronzers här också. Ja, exakt. Och här tror jag va? Yes. Och sen har du lite puder här. Gillar du det här? Älskar. Också jättebilligt. Ja, det är det som ändå är lite kul att det trendar också. Alltså att man behöver inte köpa så dyra grejer. Tarte har du någon liten härlig blush. Exakt. Fast där brukar jag använda den här också från Charlotte Tilbury. Jag älskar Charlotte Tilbury. Jag vet. Vem gör inte det? Du har så mycket saker. Får du liksom av mamma eller sparar du liksom ihop och shoppar? Det varierar lite. Alltså, det där har jag fått av mamma. Gud, och så den här har du. Ja, så då får du lite av Mansa som hon har. Så fint. Gud vad roligt. Och sen en liten face palette. Exakt. Glitter. Gillar du de här? Lip mask. Ja, älskar. Man måste ha, alltså jag och läppprodukter va. Är det där bara parfym och sånt eller? Okej, så här är liksom parfymsamlingen. Det känns så, alltså som att parfym har blivit en så stor grej bland alla unga. Alltså många köper dyra parfymer och mycket parfymer. Ja. Alltså jag är det verkligen en älskar sån ju- grej man pratar om? Och... Ja men typ, eller lite. Ja. Typ. Det är inte lika mycket som smink tycker jag. Nej. Men jag älskar ju parfymer och att Vad är- någon säger att jag luktar gott, det är alltså heaven. Det är det alltså, finaste. Jag blir så glad. Så jag är verkligen insatt i det liksom. Älskar. Och vad är favoriten då? För du har ju så mycket här. Men då brukar jag köra lite kombo. Jag älskar ju Kayali. Jag har en väldigt mini populär. vanilj också. Alltså jag älskar. De luktar så gott. Men jag älskar att lukta jättesött. Det hatar mamma. Alltså jag vill ju lukta godis. Ja, men det är ju väldigt ungt. Alltså det är ju en jättestor grej. Det här är en hårparfym som jag älskar. Lukta Och på den. Alltså, Vad doftar den här? Lavender. Ja, men den här har ju en mer städad doft tänkte jag säga. Den är inte lika Städad vaniljig. Ja men jag älskar vanilj dock. Och den här luktar kokos. Älskar det Brukar du också. använda saker tillsammans eller? Ja exakt, jag brukar Layera blanda lite. allt. Ja. Och sen har jag en sån här bar. Men den brukar jag använda på vintern för att den, alltså, den luktar väldigt Oj, ja gud. Vet inte, vad luktar den? typ chai. Den luktar så gott. Ja. Den är Men lite väldigt så chai, mycket alltså. vinter. Men typ ännu sötare än tjej. Ja. Så men vad då tar man på den så? Exakt, så den typ smälter vid kroppskontakten. Oj. Så den blir så Smörjer här, in sig lite så med den. den blir lite glowy. Ja, vad trevligt. Men smörjer du mycket in dig? För här har du lite body lotions and stuff. Gillar du de här? Sol de Janeiro? Eller har du någon annan favorit? Jag är inte så stort fan av Velvet Petal-lukten, men annars gillar jag Victoria's Secret väldigt mycket. Och Ida Warg. Ja. Men den här är väldigt stark. Väldigt stark. Men du måste ju älska de här dofterna då. Alltså för det här har vi ju verkligen Väldigt söta. sött och älskar. Ja exakt, den här Vanilla Cashmere. Alltså mycket så här vanilj och härliga grejer. Ja. Jag älskar. Gud vad roligt. Coconut. Ja, sminket. Ja, Vad tycker du om det då? jag tycker det är jobbigt och tråkigt. Det med. Du tycker inget är kul med Nej, beauty? nej. Gud vad tråkigt liv, känner jag. Vad gör man istället? Man skådespelar, man intresserar sig för andra saker. du Man är låter maskörer och Du sitter ju ner och folk. läser och gör annat. Ja men precis, Intellektuell. jag förkovrar mig i sånt som... Ja. Nej men jag älskar när andra fixar mig. Ja, men inte när du själv gör. Nej, jag kan inte, jag tycker det är svårt och tråkigt. Men går du helt och... osminkad ibland? Eller Ja, är på du ändå- sommaren Ja. kan jag göra det. Men du känns inte som någon som har varit duktig med SPF och hållit på sådär under Nej. livet? Nej, Nej, jag Du är gillar väl att slarvig med sola allt. och sådär. Jag är liksom, Och jag först- är barn av min tid om man säger så. Och första jag sa till dig var ju också, har du fixat det här själv? Du var så, nej absolut inte. Nej, jag går för hjälp. Jag är så ointresserad och otålig. Jag vill att det ska gå snabbt och nej, jag tycker det är skittråkigt. Ja. Men ändå kul att vi kan få... Det finns ju så, alltså jag har ju så svårt att förstå. Så, då ska vi titta ner här då vad vi har. Vad börjar man med då i din necessär här? Ja, men i min necessär börjar man med concealer. Och då har jag 2 nyanser av samma. Det är MAC. Ja, kör man en liten concealer.
Ja, Med borste. duttar jag på och borstar. Ja, och bara dutta lite där det behövs. Yes. Och så fyller jag i mina bryn med den här. Depend. Ja, en eyebrow, ja. Där. Ja. Och sen tar jag liksom lite färg. Då har jag Bobbi Brown. Lite färg. Så. Jaha, lite men liksom... gud, då är du på brunpudret direkt. Ja, direkt. Ja, det är ingen foundation, nej. Utan det är Nej, jag concealer. använder inte foundation. Nej. Kör det lite brunt så. Ja, någon gång har jag använt Baglioras primer, men det orkar jag inte heller riktigt. Nej. Så den använder jag bara ibland. Ja. Yes, och då Jag tycker inte om att se så sminkad ut. Nej. Ja, Det har jag och sen ibland kan jag förstärka det här bruna med lite sån. Lite rouge. Ja, lite här kanske. Vad är det här för märke? Det vet jag inte. Nej, aldrig sett. Ja, Mycket gammal tror jag. ja. Den Har du går ju köpt inte någon? åt direkt. Nej, precis. Den använder jag bara ibland. Köper du smink? Alltså går du liksom och tänker så här? Ja, jag har hoppa mina lite. dem och så... Nej. Nej. Jag du köper går det jag inte in. behöver. Ja. Nej. Du går inte in och tänker, men gud vad trevligt, ska jag köpa något? Nej, vad tråkigt. Sen har jag Vad lägger Kaja. du pengar på? Taxi, mat, resor, mina barn. Fan vad det kostar. De kostar ju. Ja. Det är mycket. Men absolut åker jag ju hellre till Mallorca än att köpa dyra boots. Ja. Vad är det dyraste du har köpt? Förutom en lägenhet så. Men har du någon sån här grej som... Du menar så här, lampor? Ja, eller väskor eller... Nej, jag har ju inga märkesväskor. Jag skulle jättegärna få en liten Chanel, men jag skulle aldrig lägga de pengarna. Nej. Då går jag hellre in på Weekday. Alltså, jag är så tråkig. Och när jag ska på något event eller något, då får jag ju hjälp av våran... Stylist. Ja, av min stylist, tillika vår gemensamma vän Rebecca Stensson som har Spalt. Ja. Spalt PR. Så att och då får hon klä mig liksom. Ja, Men, för det introducerar du heller inte, Anna. nej, jag tycker det är jätteskönt att vara fin. Men alltså jag har aldrig riktigt kunnat killa igång det där. När jag gick på gymnasiet så minns jag hade en kompis som hade råkoll på alla märken. Och det gick in här och ut där. Jag kan minnas skvaller, jag kan minnas medicinska grejer. Alltså jag kan ställa diagnoser på folk och göra ganska bra. Ja. Men det här liksom... Här har jag då Kaja. En liten glow-produkt. Ja, en glow-produkt som Blanka har lärt mig. Då just sätter det. jag den på den med den här borsten. Vart är på den? Ja, där kanske lite och så på nästippen. Ibland lite här eller här. Det har hon lärt dig ändå. Ja. Men du har ju en otrolig hy för att inte hålla på. Ja, Det måste jag säga. Ja, min pappa hade fantastiska... Alltså, han fick inga rynkor. Nej, det är ju generna det Ja, där. det är ju det känner man. Så att Och då där har du är inte jag ju behövt lycklig. hålla på. Nej. Nej. Mamma hade bra kindben, pappa hade hyn. Och det är toppen liksom. Det är toppen, du fick Ja, allt. då slipper jag hålla på. Sen har jag en läpppenna, lite olika. Köper jag bara några billiga. Det här är NYX. Och så kan jag ha lite sån. Men det var ett dyrt läppstift. Ja, men det tycker jag. Det gillar du ändå. Ja. Kajal brukar jag ha. Ja, det känns ändå du. Att ha lite mörkt runt ögonen, Ja, eller för hur? bara förtydliga så att jag inte bara blir helt beige i hela ansiktet. Kör du den här som ögonskugga då, eller? Ja, ibland när jag ska gå bort. Då har jag lite ögonskugga. Du ska gå bort. Ja, Ja, ska gå man på vet så här inte på vad det kvällen. här är för färg. Det är en MAC-skugga, men jag en vet MAC-skugga som är brun. Jag tycker inte om grått. inte Jag passar heller. inte i grått. Nej, du har ju lite mer de här varma Ja, tonerna jag i dig gillar också. varma. Mascaror och makeupartister använder gärna plommon på mig. Ja, det kan jag tänka mig. Som plockar fram dina ögon. Men det gör jag inte själv. Är du picky med när de sminkar dig? Alltså, är du så... Ja, det där jag gillar tycker med inte formen. och- Ja, jag tycker för att jag har såna ögon så man kan sminka dem lite hur som helst. Så att de ser ut som att de sitter tätt eller långt bort eller är smala eller runda. Och då vet du vad du vill ha. Blir en Och sen har jag mascara, den här tycker jag om. Mascara kan jag tycka är viktigt. Ja. Det här är Yumi Lashes, den tycker Blanka är skit. Jag tycker Men den är Yumi jättebra. Lashes, är inte det något, alltså såna som Jo, böjer det är fransar? ja, och eller det hur? brukar jag göra. Ja, du gör det. Just För det, det för då är det stärker, deras. det stärker fransarna och böjer upp dem lite. Så det brukar jag göra. Så det är ändå en grej du går Ja, det går Färger jag du och gör. bryn och sånt, eller? Nej, det behöver jag inte. De är så mörka. Ja. Den här gillar jag jättemycket. Det Den där har är jag en fått av av dig. Mickis favoriter. Den Så att du vet. här, när du, Har jag du bad fått den? Ja, därför att du gav mig lite produkter som jag skulle ge till Blanka. Men då tog du den själv. Och så hittade jag den här så bara, nej den kan jag. Ja. Hon hade någon annan. Så jag
tog den. Ja. Och Den det är här, jättebra. sen köpte jag en ny. Det här är min 3D kanske. Ja. Mickis tipsade om det där när vi var hemma hos henne. Det var en av hennes bästa. Sen var det tomt. Då ekade det tomt sen. Ja men det är ändå bra, vet du. Alla vill inte ha 300 steg. Nej, men jag kan inte lägga min tid på det. Jag orkar inte. Nej. Och när är jag inte är intresserad. privat så är jag ju privat. Då känner jag lite att om folk tycker att jag är mycket snyggare på film än privat så skiter jag i det. Ja. Det, är liksom, det var någon som kom Du har fram också till mig. spelat så mycket saker. Du, i dina roller är du ju också... Ja, men jag får Inte ju alltid vara piffig. allting. Nej. Det var någon gång jag satt i TV4 morgon och sen så kom det fram en kvinna samma dag. Och så bara, men gud, jag såg dig på TV. Gud, vad vacker du var. Ja, tack. Hur gör de? Ja, jag ser ju dig här på Konsum varje dag. Du ser ju inte alls ut sådär. Fan vad Nej. snällt så. Men hur gör de egentligen för att få det så det där var väldigt snygg? ofiltrerat. Ja, och då kände tänkte du, jag, ja. Det här är vårt sista segment och då ska du välja 3 favoriter. Du bara, Och då undrar jag så vad du har. Men har du då ställt vill jag den? fråga, 3 favoriter eller om jag bara fick ha med mig 3 saker på en öde ö? Ja, men, det kan du tolka som Nej, du vill. öde ö är ju jättedumt. Ja, för då hade man Ja, inte men tagit 3 saker om jag ska åka till Mallorca. Typ så. Bara, och jag fick bara 3. Bara 3 saker. Då skulle det inte vara mina favoriter. Nähä. Nej, då skulle det vara, jag klarar mig inte utan Lypsyl. Okej, men om det mer var favoriter då? Det där är ju ändå en favorit måste du väl säga, eller? Alltså, jag skulle helst vara utan, men jag klarar mig inte utan. Så hur ska jag förhålla mig till den här Jag tycker frågan? det är kul med Mallorca. Ja, alltså bara få ta Säg med. mer om en person. Ja, vad man får ta med sig. Ja. Okej, vad skulle du ta med dig då? Läppsylet skulle med. Ja, jag måste ju det. Jättetråkigt. Ja. Testar du olika läppsyl Nej. eller du kör samma? Du vill inte testa nytt? Nej, jag provar ju. Det känns inget bra alls. Så jag måste ha det. Jag är liksom bunden till det här som att vara beroende av nässpray. Det är liksom inte så här, en favorit jag tar med. Och Det är sen nödvändigt. så skulle jag ju behöva få konturer i ansiktet. Och om jag bara fick ha 3 grejer, då får det ju bli min kajal. För då kan jag ha den kanske lite på ögonbrynen om det behövs. Jaha, inte, svart liksom du kör bara ja, på. vad fan. Jag får ju bara 3 saker. Och så kör du lite på ögonen. Ja, och så måste jag ha hudkräm. Men nej, den här åker ner igen. Ja, det Därför var att så om du jag sa, tar ja. Nivea, för jag Just klarar det. mig inte utan något fukt. Nej. Då kan jag ha den här både på läpparna och ansiktet. Ja. Och så bara tar jag den. Och, för då kan jag nämligen ta med... Det är viktigt för dig. Ja, lite färg. Ja. Så konturer och färg och fukt. Men har du då, alltså Bobbi Brown, det är liksom den bästa brunpudret du har testat eller? Jag hade en förut, men jag kommer inte ihåg vad den hette. Men sen tror jag den utgick. Echo. Men testar du dig liksom fram då till att men nu vill jag hitta en bra? Ja, men så här, jag testar ju faktiskt genom att sitta i sminkstolen. Sant. De använder Det är ju mycket så för jag det. Ja. hittar mina grejer. Och då landade jag i Bobbi Brown. Ja. Men jag För skulle de aldrig gå testar jag runt och prova i en affär. Det är ju så tråkigt. Men du har ju ändå jävligt skönt att du har ju någon där som hjälper dig. Ja. Ja, och sminkar dig. Jag tog 3 av mina favoriter hemma hos dig. Tog du den och slängde? Ja, jag öppnade liksom sopkorgen och tog ner handen och plockade upp den igen. För de här Exuviance patchen är ju otroliga. Men vad är de till för? Ja, då tar man dem efter rengöring. Jag kör dem alltid imorgon. De exfolierar ju jättelite, alltså pilar jättelite bara. Men de liksom kyler ju till ansiktet, fräschar upp det och rengör det liksom. Men De ger ett litet lyft ju. förvarar du dem i kylen Nej, jag eller gör inte det. rums? Rumstemperatur. Och vet du vad jag gör? Jag klipper alla på hälften. Ja, Så då räcker de längre. Ja, för att också de har så mycket serum på sig. Då ska jag börja använda dem. Ja. Sen älskar jag att göra det här serumet. Och speciellt om du är torr. Efter den då, Ja, eller? precis. Rengöring, om du vill. Eller så börjar du bara med en sån på morgonen. Det här serumet. Oj, vad det är återfuktat och trevligt. Då ska jag börja använda det. Vad bra att jag hade det då. Jättebra. Sen har de en kräm till den här som heter Glass Skin. Och den är lite sådär lyster i, vilket är fint. Sen till håret. Alltså när du säger också att det inte vill växa ut och så. Och du vet att maletter kanske går av och sådär. Då är det här på kvällen. Varje dag i topparna. Varje kväll. Ett pump varje kväll. Och då lovar jag att håret kommer att må bättre. Ja. För du håller väl inte på med sidenörngott eller en sidenmössa eller sånt? Det är så mycket man ska hålla på med. Den här röda masken ni influencers håller på med. Varför det liksom? Ja.
Alltså, ibland undrar man ju. runt med det här. Ja, nu har jag börjat med vibrationsplatta också. Har du sett sådana? Nej. Nej. Man står på en platta som vibrerar. Varför det? Så flödet ska komma igång i kroppen. Och varför ska flödet vara igång? Ja, men så att man liksom kickar igång kroppen. Jag går på gym. Ja. Ja, det är faktiskt lite same. Ja. Du, tack snälla för att vi fick komma hem till dig. Tack. Det har varit så mysigt. Och tack alla ni som har tittat, så ses vi snart igen. Hej då!